Vet du vad vi gör? Vi hänger upp den ovanför sängen. Ja, det kan vi göra. Så kan jag ligga och titta på den. Ja. Just det. Oj. Det kan jag göra. Där borta. Ser du vad de dansar runt? Upp. Här. Det blir väl jättebra. Ja, jag tycker... Här hänger någonting. Jag kan hänga den i. Och grenen runt... En segelbåt. Tom och Joe heter barnen som leker med dockorna. En dag hängde de pappersgirlanger och glitter i vardagsrummet, för nu var det snart jul. Det låg murgröna på porslinshuset och en liten kvist järnek satt högst upp i masten på båten. Pinny och Victor såg hur Tom och Joe slog in presenter. Och sen gick barnen iväg med paketen till sin mormor. Tänk om vi också skulle göra julklappar, sa Victor. De kunde vi ge till vår mormor. Ja, sa Pinny. De hasade sig ner för glittret och letade efter saker som de kunde lägga i sina paket. I soffkanten hittade Pinny en knapp och en bandsnutt. Victor letade på golvet. Han hittade ett trasigt örhänge och en pappersblomma. De slog in presenterna i små pappersbitar som barnen lämnat efter sig. Pinny och Victor bar sina paket över hallen och ut under bakdörren. De satt sig ner på trappan för att hämta andan. Stopp ett tag, sa Victor. Vet du var vår mormor bor någonstans? Nej, det gör jag nog inte, sa Pinny. I det ögonblicket sprang en skalbagge ut med trappan. Känner du vår mormor? Frågade Victor. Men skalbaggen bara slank ner i ett hål. Sen kilade en näbbmus förbi. Vet du var vår mormor bor någonstans? Frågade Pinny. Men näbbmusen följde efter skalbaggen ner i hålet. En rödhake landade på trappan, slog med stjärten och pickade upp några smulor. Vet du hur vi ska hitta vår mormor? Frågade Victor. Rödhaken slog med vingarna, nickade två gånger och flög upp och satt sig på en gren i en järnek. Tror du att mormor finns där uppe, sa Pinny. Vi får väl titta efter, sa Victor. De konkade fram sina paket till trädet. Det var ett väldigt högt träd, men det växte en klängros runt stammen. Genom att använda taggarna som trappsteg klättrade Pinny och Victor upp till en av grenarna. Jag ser då inga mormödrar här, sa Pinny. Nu har jag det, skrattade Victor. Vi kommer från en järnek. Järneken, det är vår mormor det. Är du säker på att det är just det här trädet, sa Pinny. Det är väl inte så noga, sa Victor. Vi låtsas det. Ja, vi ger våra presenter till den här järneken, sa Pinny. Vårt mormors träd. De kanade längs grenen fram till bärklasarna och band fast sina små presenter där. God jul, mormorsträdet, sa Victor. Och gott nytt år, sa Pinny. Vi ska komma och hälsa på dig igen. Så fick de syn på Tom och Joe som kom för att hämta en kvist till sina juldekorationer. Här är en fin kvist, sa Tom. Han knipsade av just den gren som Pinny och Victor satt på. Barnen tog in grenen och mamma fäste den ovanför hyllan i vardagsrummet. Hon tyckte att de hade gjort fina prydnader, särskilt de små paketen som var gömda i järneken. Paket, sa Tom. Vilka paket? Han gick närmare och fick syn på de två små dockorna. Titta, Pinny och Victor är också här, sa han. Ja, har man sett, sa Joe. Vilken tur att du fick syn på dem. Det kunde ha hänt något förfärligt. Där kunde det ha hänt något förfärligt, Eva. Ja, tänk om Pinny och Victor hade blivit utestängda i den där kylan. Just. Ja. Det var kallt det här, då. Va? Här. Oj, titta. Dörren är ju öppen, Eva. Ja. Men,
Eva. Ja? Den går upp hela tiden. Ja, så där kan du inte ha det. Nej. Vi får göra en dörrstängare till dig, tror jag. En dörrstängare? Ja, en automatisk dörrstängare. Oj. Ja, så här kan du inte ha det. Vi får ta och ta fast ett snöre här. Vi sätter fast ett snöre. Så där. Så. Just det. Ja. Så kan jag hålla i snöre. Ja, men det blir det väl inte bättre av. Fiffigt alltså. Nej, man måste ha en sten som hänger här också. Ska jag hålla i stenen? Nej, jag ska skruva i ett par öglor. Vänta, ska vi se. Jag skruvar fast en ögla här uppe. Där. Och så kan du få tre snöret igenom öglorna. Jaha. När ska jag tre dem igenom öglorna? Ja, det kan du börja med nu. Nu? Här skulle det visst vara en också. Just det. Där. Nu. Och så ska vi ha en... Eva, här kanske. Jag når inte upp. Oj, då ska jag hjälpa dig. Ska jag bara sätta fast den här sista. Här. Igenom. Och där. Så. Tre igenom hela du, Eva. Ja, genom den sista också. Nu. Nu ska vi bara ha en sten här också. Ja. Hörru, Hugo, men du får stå Eva, här. Vi har ingen sten. Nej, men då kan vi ta något annat, bara är tillräckligt tungt. Vi skulle kunna ta hammaren istället, Eva. Ja, det kan vi göra. Just det. Knyter jag en knut här först då. Eva? Ja. Knyt två. Två knutar, jag tror det räcker. Sådär. Okej. Nu kan du släppa dörren. Titta nu noga. Nu hänger den här tunga hammaren här. Så när jag öppnar dörren... En automatisk dörrstängare. Vad säger du om det, va? Vad fiffigt. Det fungerade. Kom får du se. Det fungerade. Kom får du se. Vad fiffigt vi har. Ja. Vi har ju inte en automatisk dörrstängare, förstår du. Titta. Eva. Ja. Jag vill göra flera automatiska dörr. Inte stängare, men automatiska saker. Ja, det kan du väl göra. Just. Kan vi inte titta på en film först, va? Okej. Det kan vi. Oj, du satte dig på Hugo. Oj, hej. Titta, Tores hage! Tores hage! Idag ska vi titta på de här små lammen. De kom ut i världen tidigt på våren. Och det här, om vi såg att både mamman och pappan hade horn. Det är ju inte vanligt annars att tackorna har horn. Men det här är en gammal ras, alltså från Gotland, kallad gutefåret. Och som var på väg att dö ut helt enkelt. Och i början på 30-talet fick Skansen tag i några gutefår på Gotland. Och det här är ättlingar efter dem nu. De är redan födda som jag sa det, för att de tar hela våren och sommaren på sig att äta så de blir stora och fina under sommaren. För att nästa år så kanske de här får små lamm redan. Det går fort med fåren. Han ska få komma tillbaka till sin mamma igen. Hon breker oroligt här och undrar om vi ska ta hennes lilla lamm ifrån henne. Nu ska han få komma tillbaka igen. De här små svarta lammen vi såg här, de är bara 3 dagar ännu och de är väldigt försigkomna redan. Och nu under hela våren och sommaren och en bit in på hösten, då är ju gott om bete ute i markerna. Då ska de här bli stora och fina för att, som jag sa, slakta en del lamm till hösten. Och då speciellt vagglammarna som får gå till slakt. Ja, det är en tacka som är väldigt tjock här nu. Den får nog, kanske redan imorgon har den lamm här då. Förhoppningsvis ett par stycken av den också.
Och då blir det rätt många här med samma. De ligger ju ute och föder sina lamm. Det kan ju rent av snöa, det gör ingenting. De klarar sig väldigt bra med samma. Att hitta mamman bland hela flocken, det gör de med samma. De känner igen sitt let och de bara breker och så springer lammarna till sin rätta mamma på en gång. Det är inga problem. Och kommer de fel, då kör tackan bort dem med samma och så får de söka sin rätta mamma. Ja, den här tackan som sparkar lite mycket där alltså vid sina små lamm. Hon är tydligen så ivrig alltså, nästan kanske verkar lite nervöst rent av för dem. Alltså. Och det är ju olika på de här också, de är individer de också. Nena, den är mer lugn och de här är ju ganska nyfödda nu så hon verkar väldigt ivrig om de här. Vi ser nu den här baggen som ligger mitt ibland fåren här. Det är ju pappan till alla de här små lammen här. Och det är så att man vill ju bara behålla honkönen, alltså alla små lammungar alltså, som är tackbarn. Alltså. Det är de som ska föda nya lamm här åt oss. Och de som man då slaktar så blir i första hand de här bagglammen som vi säger. Vad gullig hon var, den där lilla. Lammet menar du? Ja, just det. Ja, för du hörde väl att lamm, de bebisarna kallas för lamm. Mm. Och sen att mammorna kallas för tackor. Och sen kallades pappan för... Bagge. Ja, just det. Just det. Bagge var det. Det kallas de. Eva. Mm. Titta nu vad jag ska göra. Snigel, du kan också titta. Ja. Kom. Vad ska det här bli nu då? Det får du se. Det blir en överraskning. Nu gör jag så här. Titta. Ja. Så knyter jag den. Knyt du, Eva. Ja, här ska det vara en knut. Mm. Ta två. Två. Så där. Så, just. Stäng. Sen har jag den här. Titta nu väldigt noga. Ja. Fiffigt va? Ja. Det är Björnes automatiska gömfacksöppnare. Kolla. Ja. Automatisk, vad bra. Den var ju jättebra. Fiffigt alltså. Ja. Vad tycker du, snigel? Kan den åka ner också? Ja, just det. Oj, jätteroligt. Hör du, Björne, jag kommer tillbaka imorgon också. Ska du gå nu? Ja, jag tänkte prova den här automatiska dörrstängaren. Jaha. Ja, titta nu om den fungerar. Okej. Hej då. Hej då. Nu går jag. Ja, hej. Hej. Oj. Eva. Eva. Ja. Den fungerade. Jag märkte det. Hej då. Hej då. Stanna kvar vid tvn, vet jag. För nu kommer ju Kalle och Musse och Långben och kanske andra figurer också. Och det är...